Tack igen för Friday Live från Hultevalleby Golf Club. Och den här veckan ska ni få ytterligare 5 tips till snabba på ditt golfspel. Och ni ska följa med mig och spela Around with David. Och denna veckan ska jag spela på hål nummer 4 och hål nummer 5. Häng med! Nya tips för att snabba på spelet. Tips nummer 1. När du slår ditt slag från 10 eller även ute på fairway, har alltid koll på vart den tar vägen. Ta ett riktmärke. Det kan vara mot ett träd, en björk, en gran, vad som helst. Men ta ett riktmärke mot vart din boll tar vägen. Sen om du är det minsta osäker på om bollen kommer vara svårt att hitta, slår en provisorisk boll. Då slipper du gå tillbaka till 10 alltså. Det är inte praktiskt möjligt i de flesta tidpunkter på golfbanan. Så ta ett riktmärke, ta en provisorisk, ha koll på din boll och ha koll på din medspelars boll också. Ja, tips nummer 2, bollletning. Det gör vi alla såklart på golfbanan. Vi letar efter våra golfbollar efter vi har slagit iväg dem. Och du har max 3 minuter till att leta efter sin boll. Och om du känner att bollen kommer inte hittas alltså, då om du har slått en provisorisk boll, du behöver inte ens vänta om 3 minuter. Gå vidare och slå på den provisoriska bollen. Men du har rätt att leta i 3 minuter. Hittar du bollen som jag har gjort här, markera den med någonting. Och sen kan du väga och hämta din klubba för att slå sitt nästa slag. Det var tips nummer 2. Tips nummer 3. När du ska slå sitt slag från fairway, ställ alltid din golfbag eller vagn alltså framför dig och snett till höger, nära in till dig. Det snabbar också på spelet. Efter du har slagit iväg din boll och placerat tillbaka din torva, då är det enkelt att bara ta tag i baggen. And off you go. Det går snabbare. Tips nummer 4. Avståndet. Det har vi olika sätt att kolla avståndet med kikare, klockor. Och såklart har vi även fysiska markeringar ute på golfbanan. Se till att göra detta innan det är din tur att slå. Det kan du göra på väg fram till din boll. När din medspelare håller på att kanske slå sitt slag. Så när du är framme här, du har mer eller mindre klart alltså vilken klubba du ska slå. Tack vare du har koll på avstånd. Du ska inte börja ta avståndet när det är din tur att slå. Det ska vara klart innan. Tips nummer 5. Ha alltid koll på din putt-linjen innan det är din tur att spela. Din medspelare puttar därifrån. Är du här och du står still och inte stör, då kan du ha alltså läst linjen och ha helt klart för dig din putt-linjen innan det är din tur att spela. Ja, det var 5 tips igen för att snabba på din golfspel och bli mer effektiv på golfbanan. Och det blir roligare för alla. Och när det gäller långsamt spel på en golfbana, när alla försöker leta efter vad är bästa svar för att lösa detta, det är vi som har lösning. Vi som spelar golf. Spelaren äger frågan. Ja, dags för Around with David. Och den här veckan börjar vi på hål nummer 4. Hål nummer 4, det är en par 4 hål och det är alltså index 5. Så relativt svårt faktiskt. Och längdmässigt då är det från 61 till 360 meter. 46 till är 260 meter och jag spelar från 51 till 320 meter. Ni kan se svårigheter härifrån. 3 bunker på vänster sid, 2 bunker på höger sid och 2 bunker framme vid greenen där. Och ideellt sett här, då vill jag lägga mig till höger sidan om fairway här. Till höger om det gula tofsen. Det ger mig bästa vinkel in mot flaggan. Nu spelar vi hål nummer 4. Häng med! Ja, det är verkligen en vacker hål nummer 4. Det är alltid kul att stå högt upp och återigen som jag sagt i tidigare filmer här, när vi har stå högt upp, ta inte i. Ta det lugnt och behärska det med en kontrollerad tempo. Nu ser vi kan få iväg den här. Tidig morgonsving mot den höga bunkern. Ja, stanna där nu, går inte i bunkern. Jag ligger helt okej där till höger om det gula tofsen, exakt som jag tänkte mig. Och då har jag nu en ganska enkel vinkel i pinnen därifrån. Då är vi igång! Ja, jag har 137 meter kvar upp till pinnen. Den är lite vänster som jag sa. Och här tar jag en järnsju. Lägger bollen lite längre tillbaka i stansen. Varför jag gör det? Det är att ta bort lite vinkel på klubbhuvudet. Så den beter sig mer som en 6,5.
Så testar vi det. Jag vill inte ta mig i vänsterbunker, så jag siktar lite till höger om pinnen. Och se om vi kan pressa fram den. Om den orkar hela vägen. Den är riktigt, riktigt bra. Ungefär 1,5, kanske 2 meter till höger om pinnen. En bra start. Det är en väldigt vackert hål nummer 4. Det är underbart att stå högt upp och slå ner. Och sen har man svårigheter såklart in mot greenen med de här två stora bunkrarna som vaktar. Och vill gärna ta tag i din golfboll. Jag har lyckats att få upp den rätt bra där. Nu ska vi se om vi kan sätta birdie putten. Ja, det var en bra start på dagen. Markerar vi den. Och så tar vi nedslagsmärken. Jag var ganska långt fram tror jag. Jajamän, där är den. All right, vad har vi här för putta? Ser ut som den breker ganska mycket från höger till vänster. Ja, och det är lite snömögel i vägen så bollen kommer att studsa lite. Vi sätter den 2-3 bollar på höger sida på hålet. Så vi kan droppa in den. Åh, vilken tur. Nu satt vi den. Ja, en bra start på dagen. Liten birdie på hål nummer 4. Och det är min 11:e hål. Och nu är jag nog 5 under par. Nu ska vi spela hål nummer 5. Ja, hål nummer 5 är en par 4. Index 11. Den är alltså 350 meter från 61 tee. 260 meter från 46 tee. Och här är hickory tee 51 tee. Här saknas det en sponsorskylt. Och det är inte så att den är ledig. Det är jag som är sponsor på hål nummer 5. Och min skylt den kommer upp alltså förhoppningsvis om några veckor. Hålet är i sig inte så svårt, ganska rakt, men från utslaget finns det 3 bunker på höger sida som man ska akta sig för. Och greenen är väl bunkrad. 2 bunker vänster kort och 1 bunker till höger kort där. Så det, ja, det är inte alldeles enkelt. Vi kör och ser vad som händer. Ja, utslaget i sig härifrån ska egentligen inte vara allt för svårt. Jag har som siktmärke, det är de gula och röda tofsarna som är mitt i fairway. Där ska jag vara. Med min hickory-klubba så om vi tänker på andra bunker på höger sida, jag ska inte kunna nå den med hickory så jag känner mig inte särskilt orolig för utslaget. Se om vi kan få fram den bra. Ja, bara om den stannar där så inte går för långt mot bunkern. Ja, den stannar nog kort om den. Pinnen som jag ser uppe på green, den ligger elakt nog på vänster sida. Men tack vare, jag missade den lite grann och jag är lite till höger om centrum. Då har jag förmodligen en ganska bra vinkel in. Vi kör! Ja, den lagen som är ganska bra här. Jag har 129 till pinnen. Och flaggan är ganska elakt placerad bakom bunkern där. Jag siktar några meter till höger om pinnen. Jag tar en nedgreppad järnsjua. Egentligen är det en järnåtta för mig. Men jag känner på morgon att jag inte riktigt med. Plus om det är blöt alltså, då är det ofta du får en högre launch angle. Och du tappar helt enkelt längd på slag. Så det räknar jag med i det här kalkylen för slaget. Och ska jag missa så får jag gärna missa den till höger. Så i alla fall är på green. Se vad vi kan göra. Och den blir jättehögt och jättedålig. Ja, en krep kan... Jo. En krep precis upp på green. Ingen vacker golfslag men i alla fall en green träff.
Ja, det var inte den bästa andra slag. Pin high blev det. Dåligt träffar, lite högt upp på bladet. Landar kort om green på foregreenen där. Så en hyfsad longish putt här. Allting handlar om hastigheten. Faller av lite grann från höger till vänster där. Uppför. Så gäller det inte hålet helt enkelt. Och inte lämna den alldeles för kort. Se om vi kan lyckas med det. Jag lämnar den lite kort faktiskt. En liten parput har vi kvar. Så. Ja, då vi spelar alltså hål nummer 4 och hål nummer 5. Då har jag spelat 12 hål på banan och är alltså 5 under par. Kul hål 5 faktiskt. Och framförallt när man sätter flaggan här uppe på den här sidan green. Du har de här två bunker som är i vägen där. Så det är spännande. Finns ingen dålig hål här ute. Ja, slut på veckans Around with David. Och nästa vecka då spelar jag hål nummer 6 och hål nummer 7. Ja, och till sist vill jag påminna er om nästa veckas stortävling. Det är Herrgårdsgolfen den 6 juni, nationaldagen. Då spelar vi klassisk greensome par-tävling där. Och sponsorn är Out of Bounds. Så gå in och anmäla er till Herrgårdsgolfen den 6 juni. Det blir kul. Och då var det slut på denna veckans Friday Live. Och som vanligt, vi ses på klubben. Ses nästa vecka.